Aj, nu är det fan varmt. Undrar vem som bor här då? Kolla in. Kommer flera dagar i morse när jag försökte sova. Här kan jag ska tycka den här. Det är så ljust, jag ser ingenting. Jag klagar inte. Alltså efter 12 månader i mörker. Visst var det extra långt vinter i år? Jag ska aldrig mer nämna det ordet nu i den här kanalen. Det är tisdag i paradiset. Det är måndag. Det är fan bara måndag. Alltså istället för att jag blir brunare och brunare när jag är här, så blir jag blekare och blekare. Kan man busa sig på ett hotell? Snälla, ni måste skynda er och svara liksom. Jag börjar bli så fint. Igår var det faktiskt inte så bra väder. Men det var typ lika bra. För jag hade jobb jag behövde göra här. Det tog lite längre tid än vad jag hade trott. Så jag var vaken till 5. Det där finns. De ser lite sliten ut då. Så det är inte mycket ni missade från igår. Det enda är väl att nu har varken jag eller Måns ett kort. Vet, jag tappade ju bort mitt innan vi ens hade landat. Och sen slog Måns fel pinkod på sitt kort igår. Så han liksom har spärrat sitt kort. Fattar ni om vi var här själva? Eller ännu värre. Jag vet, jag brukar få frågor bara, när ska ni ha barn? Vill ni ha... Alltså förstår ni om vi hade haft ett barn här? Jag skulle kunna köpa födande barnet liksom. Måns mår jättedåligt. Alltså det här, han är jättearg för att det är inte likt han. Men det är ju väldigt likt mig. Alltså för mig var det så här, ja, vanlig vardag. Så vi ska ner till poolen. Men innan det tänkte vi riva av träningspass. Tror ni eller ej? Nej men alltså, vet du, jag tror jag hittar min träningsform. Och sen blir det ju inte tråkigare när jag har världens snyggaste set. Nej men alltså, det här är mitt snyggaste träningssätt jag någonsin har på mig. Så den här videon gör jag i samarbete med Björn. Och ni vet ju kanske hur mycket jag har hypat Björn Borg tidigare. Men alltså det är av en anledning. Jag älskar deras kläder. Alltså de kan, ni vet det här som är så viktigt för mig. Passform och kvalitet. Alltså de har verkligen båda dem. Björn Borg har precis släppt sin nya sommarkollektion. Och där bland annat finns det här setet. Jag har ju det här i andra färger sedan tidigare. Och det är det snyggaste setet jag någonsin har haft. Skönaste och snyggaste. Det här är i färgen Stonewash. Ja. Yep. Älskar. Med min rabattkod Lindahl20 får ni 20% rabatt på allt som är på ordinarie pris på Björn Borg. Hur bra? Perfekt om ni ska införskaffa er ett snyggt set till sommaren eller något. Alltså de har ju så stort utbud med både kläder, accessoarer, skor, keps. De har faktiskt den bästa kepsen. Jag passar inte bra i keps och det är något som faktiskt är ganska jobbigt för mig. Men Björn Borg har det bästa, tro mig. Kolla in den här väskan. Sommarbeige. Perfekt storlek, alltså ska ni på picknick, ska ni sova över i stugan, det rymmer ju allt. Den är också rejält material, ingen kjoller. Men det viktigaste och bästa för mig var att den tyckte den var så snygg till den här nya färgen. Visst. Och det här setet är ju från deras Seamless Collection. Det är så skönt, men man hör ju det, Seamless. Och när man inte trodde att det kunde bli bättre, det här är gjort av återvunnet material. Alltså var det här om möjligt typ ännu snyggare. Speciellt på Kaftos, eller varför var det lilla? Ja, är du över 12 grader, så då är det här så snyggt. Passformen vi har att tacka. High waist är det på de här också. Ribbade, doing everything I want for my ass. Nej men det här är perfektion i ett gymset. Det här är det andra setet jag beställde. Och alltså jag blir glad av det här. Nej men det här är också så jäkla snyggt. Linnet, alltså det här kan ju jag fan matcha till en tjup. Jag älskar hög i halsen. Man ser så lyxig ut i det. Kolla. De är i det skönaste materialet. Alltså jag önskar ni kunde känna. Beställ hem och känn. Tjock mudd, rejäl ficka här på sidan. Fatta en morning run i det här på beachen. Eller längst i Maryland. Ja det är hur snyggt som helst. Jag tycker att båda de här sätten var så jävla snygga. Ja men alltså det var chockerande snygga. Jag känner så fin i de här också. Sist men absolut inte minst. Det här är mina favorittröjor i hela vida världen. Jag älskar sweatshirts och Björn Borg har den bästa passformen på deras tröjor. När kvällen kommer snör man på en snygg sweatshirt. Så jäkla skön är den också. Hade den på flyget hit. Och man kan ju också mixa och matcha hej vill. Fatta bara hundpromenader i den här liksom. Den var skitsnygg hela tiden. Det är det jag vill. Bara. Nej men alltså jag tycker verkligen att allt här idag var 10 av 10. Ni måste spana in hela Summer Collection. Och använd Lindahl20 för att få 20% rabatt. Allt jag visar finns länkat i beskrivningen. Nu drar vi mot gymmet. Du var så snygg i den där. Tackar. Du måste ju få den av mig. Den är så snygg modell. Ja, jag tycker att den är jävligt snygg faktiskt. Ni kommer ihåg när jag skulle börja träna. Jag skaffade en PT och det blev inte bra. Det blev inte. Alltså jag kände att det här typ försöka ta PB varje dag och så här 40 kilo på ryggen och jag typ skadade mig och alltså det var inget bra för mig. Så istället nu på scen, alltså det är också typ så här 2 veckor jag har gjort. Här gympan. Kul, det lever om. Men jag tycker verkligen det är kul. Jag känner att jag blir så här bättre. Så nu vill jag vara här. Jag har bara kört någon gratis program på YouTube typ. Men det har varit så kul och det har varit så nice att så här träna tillsammans. Jag och Morre. Det blir inte tråkigare i tropiskt gym.
Ser man vad fan är, de är ju pressade. Det var inte de som de skulle vara. Ja, det är bara på andra sidan går de mot maten. Ja, så in på dem. De skulle gå och äta nu eller? Ja. Det här är från antikens Grekland. Vart ska du, älskling? Jag ljög om att vi har varit vid gymmet. Så här nere är gym och inomhuspool. Vi har inte ens kollat på den. Det måste ju kosta. Nej, det kostar inget. Är du säker? Ja. Vad fan har vi inte där? Det här inne. Så vi får se hur mycket vi kan filma. För jag förstår att ni är många som vill se min gympa. Nej, men vi går in och river av. Det låter coolt om jag ska riva av ett pass. Jo, jag hörde det. Det var inte okej. Det bra. Hallå. Du är helt rös. Det där gjorde vi bra. Gud, alltså den här bikinin köpte jag för typ ett år sedan. Man kanske ser sig utomlands. Alltså vi snackar super mega push. Man har sparat. Gud, jag är helt handfådd. Jag sprang upp bara för att ta på mig beachkläder. Och nu ska jag möta de andra i poolbaren. Fan, så bra. Jag har verkligen längtat tills jag ska använda den här kjolen igen. Jag hade den ju en gång på fest med Jan Emanuel. Alltså, visst är den fin. Den här känns ju som att den är snygg varje sommar. Troligt jag. Nu går vi. Det är som en magnesiltablett här. Du är fan vad trevligt, älskling. Can I have some mayo and ketchup? Skulle ni vara intresserade av att beställa upp en pina colada till? Hårt igen då! Äntligen. Alltså hittills har jag druckit alldeles för lite alkohol på den här festen. Oh, den var jätteljus. Men jag är så nöjd med den nya ansiktsbusen. Eller, ser golven ut? Jo, alltså Spice Margaritan har ju varit intresserad av sådär. Vad är Margarita? Tequila? Jag tror det. Det är jättebra. Det är då vi går verkligen i gasen. För alltså förra drinkstället vi var på, ni vet, det är högljudda. Det är väldigt hög musik. Nej, men alltså jag tror inte det var någon sprit i drinkarna. Jag brukar ändå vara lättpåverkad. Men de där, jag drack tre snabba, kände ingenting. Jag hyrade. Jag ringer room service. Ja, du har aldrig sagt några vackra ord till mig, älskling. Yes, hello. Can I order some drinks? Four drinks. So the first one is an Aperol Spritz. Thank you, bye bye. Men hon hade ingen aning vad de hade för drinkar. Hon var bara, hon levererar bara. I only deliver, I don't know if this is existing. Okej. Aperol Spirit. Oj. Just mig, sleep. Tack för att du beställde på min mammas kort. Åh nej. Hello. De hade inte margarita spices. Nu ska vi ta vanlig då. Thank you, bye bye. Show me love. Mammis. Det ryms, det är fan gjord för det här. Ställa min va. We can wait for better days, but the days won't come. Wow! Du, det var ingen snack om att det var på alkohol i den här i alla fall. Du, jag kände av det direkt. Direkt vart det som mjuk ull i mig. Ja, det är det jag önskar. Jag skulle rankera morgonen till någon till O-baby. O-baby? Ja, det är fan. Ja, man får nog ta det lite försiktigt. Smutta, smutta många gånger. Ja, that what she said. Han måste svänga med, aldrig alltså ha ett flytande rörelse. Är det sjöstjärnor? Jag tror att det är sjöstjärnor. Ja, så är det. Det blev lite stressigt. Alltså vi började fixa oss så sent. Om man ser, alltså man ser på mig. Min energy level. Idag, VS första dag. Alltså jag är helt blodsprängd i ögat. Jag har verkligen sovit 4 timmar varje natt sen i fredags. Det ska bli jävligt skönt att sova en natt. Så jag ska ta igen allt. Nu ska vi ge oss ut på ett nytt försök. Alltså ett nytt restaurangförsök. Det gick ju som det gick sist. Kvällens look. Det här är setet från A-Design. Jag har lite för små tissar för toppen. Den får duga. Det är en något borg och oj. Där kan vi gifta oss, älskling. Du kan ta för och fria någon gång. Ja. Det är Sara som är.
Är det McDonalds Måns har du saknat? Ja. Undrar vad han tänker om oss nu. Ja, sitta då. Han tror jag bara rabblar upp alla affärer som finns. Han tror att jag kommer från någonstans där jag aldrig får sett en affär till. Vi kom till en Svalbard. Ja, han kollade på Måns hudfärg och bara, det är Svalbard. Alltså, det ser inte lätt ut att parkera här. Nej, gud, vilken mardröm. Okay. Där är det. Okej, okay, nice. Nu är vi i den nya stan. Vi fick tips om den här restaurangen. Jag hoppas bara nu att det inte blir samma visa att man ska åka bord. Gud, det är så fint. Hello, gorgeous. Gud, det var jättefint. Så jävla trevligt. Och perfekt ljudvolym på musiken. Vi börjar väl med en drink. Det första jag ser är, vet du om att vi har i Below Deck Surf and Turf? Ja, det är ganska konstigt tycker jag. Nu det här. Blood of Hercules, det borde du ta med mig. Ja, det borde. Wow. Det är typ en Moscow Mule, fast det var deras specialare. Så den heter Tamam Mule. Du har sett alla med maten. Mm, verkligen. Hela den önskar mig en bra resa med min mat och titta med ögonen. Det var ju... Vad sa han? Du var tårögd. Typ, det var fan fint. Det här var en stor portion. Oj, det där är till alla. Ja, det här är lasagne. Ja, typ. Det är aubergine istället för lasagne. Very good. Did you take good photos? Yes. Are you gonna send it to me too? Jag hörde din fan sa att han ville att han ska maila en video. Han jobbar med sociala medier. Så. Gud vad bra att vi hittade en bra restaurang. Gud vad går den här var. 10 av 10. Vad smaka? Vad var det här? En glass med sylt. Jag tror det är semifreddo. Det smakar typ hos medicin och jordgubbsmak. Ja, men det här går ju tryckta ner, det är bara en annan film. Det smakar jordgubbe, sann jordgubbe. Vad fan är det här? Skicka till Elle Måns. Det är någon skrivling va? Det var väldigt tyst den här stan. Jag var själv. Alltså varför taxin? Hallå. Kan jag vänka åt den här taxin? Vilken? Alltså, eller? Palladium. Yes, perfect. Thanks. Wow. Jag kommer hem. Kolla så högfullt. Ooh. Jag är tillbaka på hotellet. Jag köpte den här i sista sekunden innan vi drog. Gradual tanning milk. Alltså det känns typ oförskämt att busa med och lägga mig i sängen här. Jag hade ju tänkt att jag skulle köpa den här One Hour Express också från Bondi Sands. Alltså jag älskar Bondi Sands. Det är fan det bästa. Jag tycker ändå nu, alltså jag tycker den här har varit riktigt bra. Jag tror inte jag har gjort lika mycket där längst upp på ryggen. Så där ser man hur det hade varit annars. Men alltså, förlåt mig för att jag inte har varit så bra på att filma idag. Jag har varit helt slut. Alltså det känns som att det är inte ens bara en känsla. Alltså det var så stressigt innan vi for. Och sen nu de första dagarna här har också bara varit så stressiga. Det fungerar inte bra utan så. Men nu har jag ordning på allt igen. Så nu i natt ska jag äntligen komma i säng i tid. Sova ut. Och restaurangen vi var på nu, alltså den var så mysig. Alla var typ också nöjda med maten. Jag hade typ ändå, alltså jag hade fan gett upp. Nej men det är typ ändå en del som har skrivit liksom bara, ingenting man kan äta på Rolo Supergott. Men det var riktigt bra. Jag tror dock, alltså jag valde lite fel mat. För det var mest bara kött. Jag hade önskat någon grönsak eller något. Men drinkarna var verkligen skitgoda. Så det är fan tips. Rolos tips. Alltså att jag blir såhär reseguide. Travel influencer. Jag älskar att resa. Jag var bra att sitta på dagar. Det här har ju någon slags sovläkande kräm. Jag vet inte ens om jag fungerar. Då tar jag på mig en bajd. Jag hoppas att det är det sista som lämnar människan. Man sitter och har någon himla matteuppgift från ett på kvällen till sin 14-åriga systerdotter. Ska vi sova nu, älskling? Nu är klockan skitmycket. Vi skulle ju lägga oss i tid. Imorgon står att det ska regna, så till min stora glädje. Nej men så då tänker vi att vi ska fara in till stan för att både Sara, Sephora, Berska, men de finns alltså här i stan och jag har fortfarande mammas kreditkort. Det är också det som är så jävla skönt ändå att vi inte har så mycket planer. Alltså bara ta dagen som det kommer. Så har ni talat om att man kan göra det? Alltså det är så jävla nice faktiskt. Man kan fara till en Mackery. Ja. Alltså jag tror man måste läsa igenom tipsen igen. Hyra en bil och köra runt på en. Tuk-tuk, eller åka tuk-tuk. Vad är det? Trehjuling. Ja. Så vi hörs imorgon istället. Men så ser jag jämt. Den här imorgon istället. Eller hur? Ja men. Vi måste hitta på något nytt. Fortsättning följer. Ja.
Godnatt. God morgon. Idag känner jag mig som själv igen. Jag är bakis. Nej, alltså faktiskt inte så fast, men lite. Och det har varit storm här nu på morgonen. Alltså det har varit så mycket regn, oska, strömmen for. Jag var så rädd. Men nu tror jag att det är förbi. Och idag har ju Måns fått välja vad vi ska göra. Och han valde shopping. Så that's my man. Jag ville så himla gärna så här, kolla in utbudet på typ Sephora i Rådhus. Inte vart jag ledsen över det inte. Så jag har skyndat mig gjort mig klar. Jag har typ inga, alltså jag packar så jävla dåligt. Jag menar med typ, fula kläder inte ens vill ha. Och speciellt nu när det inte är så varmt har jag fan inget att ha. Men jag tror det blir, alltså jag tror jag ska använda kjolen från igår. Men matchar den med sneakers, en tisha och hatt. Och så har jag helt plötsligt en day look. Men ser ni hur bra tanning lotion var? Hur oroar mig längre att jag ska vara blek? Det här är min utomlandsparfym. Och jag var så taggad på den här. Alien Goddess. Men alltså jag är lite besviken. Det känns som att det är en ganska så här vanlig vaniljkokos. Så den är jättegod. Typ överdrivet dyr. Kanske skulle jag köpa den som ett intens. Jag är så taggad på lite shopping faktiskt. Du får lite intresse. Tänk att jag och min mamma delar det. Gud vad pinsamt det vart. Det är kaos där inne. You don't have to do so much. We just need towels. Jag gjorde dem redan. Lämna dem bara. Ja, jag har ingenting. Förlåt. Jag sa att Måns fick bestämma aktivitet idag. Han valde shopping. Nej, det tror jag inte. Ah. Vad tyckte du om min shoppinglook? Hatten tillhör. Ja, jo. Du, nu börjar du ju clear up. Då har de stressat på mig i onödan. Hur fan jag Måns gick och skulle ta ut pengar. Vi tänkte att man typ inte behöver kontanter, men man gör typ det. Typ alla taxis vill ha det, nu visste inte vi. Damerna först. Ladies. Hallå. Kolla, här är din favoritaffär, mamma. Lidl. Och om du skulle ha sån där 5,46 på den där stolpen, Måns. 5,56. 5,56. Pitafan? Vad är dit du ville? Jag tror att det är reflektorled och ödemarsis. Det är omanlig fest han har. Du, den här är stor alltså. Alltså den där är fan så stor att det är obehagligt att kolla på den. Jo, visst. Må illa typ. Ja, jag mår. Så stor är den. Finns det? Ja. Är det, har jag, det är därför inte vi kan ha sex med oss. Vad vill du se? Jag var bara måste se vad det är. Är det bara parkering? Måns ville gå och kolla på parkeringen här bara. Så kul att se stan nu i dagsljus också. Den gamla och den nya stan ligger typ bredvid varandra. Det blir ju fan god väder också. Vallgrav. Ska ni till Vallgraven? Nej, jag vet inte. Fel hormon, Sara hitat. Vallgrav är lite mer intressant än Sara. Har inte ni varit på Sara 1000 gånger, har ni varit på Vallgrav? Hej! Frälla. Jag vill ha ett halsband. Jag har, mitt hade ju blivit silver. Eller vad kan man göra här då? Ett eget? Ja, väljer din egen. Du väljer din egen. Jaha. En grekisk choker. Där ska du ha, Måns. Ska vi gå in dit? Gå in till Vallgraven, då går vi till Sara. Hör ni det? Skål, syrran. Skål. Och jag älskar att vara en turist. Du är på New Balance. Så vackra, många träd. Jag har varit helt plötsligt bakfyllande som bakblå. Vad är det här? HG. Och smink här. Ni vet baddräkten jag hade första dagen, mamma. Den jättefina. Baddräkten med blomma på. Ja. Den var från det där märket. Oj, så. Ni vet baddräkten jag hade första dagen. Ja, jag hörde det. Ska du gå in där? Ja. Det här kan vara kunna ha 60. Det här är min. Det där är den. Man hade så snygg passform också. Kostar den likadant? Är den billigare än det här? Oj, jättefin. Ja, riktigt snygg. Jag kanske inte behöver en vit baddräkt också. Alltså jag vet hur många baddräkter du har nu. Jag har bara en. Har du det? Du hade ju en till. Jaha. Den här var ju fin. Kom på, jag kanske inte visa det på YouTube. Men jag hade en så snygg baddräkt första dagen. Den här från ett märke jag aldrig hade hört talas om. Och nu hade de den affären. Fattar ni? Jag tror jag ska köpa den här baddräkten. Hur fin. Alltså båda kan vara som god. Så den var så mycket fin på den här affären. Det blev baddräkten. Quantas veces me volviste demente
Oj, den var jättefin. Det här har jag velat kolla på, men jag visste inte att det var mörkblått. Ja, visst är det. Kolla hur snygg den här i ryggen. Jag hade ju på Stradivarius också. Men jag gillar inte mörkblått. Jag får svårt att få in det i min garderob. Ja, det alltså. Förstår jag. Kanske brinna väskan. Ja, men det tycker jag absolut. Så det här var ju snyggt. Tack Urban, de har mycket sånt här. En topp, hur sjuk. Gå och skå in nu när det åskar. Nu kompenserar vi all shopping som har också fått välja. Smashburger. Gillar du de här? Orgasm, Deep Throat. Det är olika namn på deras. Vad i helvete. Oj, vad vackert. Det här är en park. Vi ser det. Oj. Det är ut som två stora bröst. Var det mamma du kollade på nu? Wow. Var det där Oskar? 1480. Det är längre. Det är vallgravssatan. Var då? Vart fan är vallgraven? The direction of the Utemon during the siege of 1480. Ja, men det här 1480. Är ju vallgraven. De har ju missat hela jävla grejen med vallgrav. Ska vi ha vatten i? Nej. En vallgrav. Ja. Jag har väl varit det någon gång kanske. Men ja, för det är jävla. Nej, det är, alltså, det är bara för att det ska bli mycket svårare att attackera. Ja, är det du? Nu vart det faktiskt stressigt. Har ni hört mig säga de orden? Nej, men vi spontant bokade en middag nere i restaurangen. Och då var det liksom så här, vi har bord om en halvtimme. Don't be late, sa de dessutom. Vi ska äta middag på stranden. Alltså, det låter som en jävla dröm. Det ingick en middag. Var bokade här för alla, eller? Eller var det typ via Tui, tror jag. Short, alltså charter. Det är ju som fan. Så man fick välja om man ville äta på beachen. Eller i den andra restaurangen som också såg jättefin ut. Visst fan väljer man beachen. När man ändå är. Menar du att vi måste gå? De har ju inte knackat än. Nej, hon är skrivit dock. Har hon? Skriva om vi är klara. Är ni klara? Svarade du ja då? Jag har inte skrivit någonting. Det var ju fan någon minut sen bara. Jag ska visa min shopping. För jag är, alltså jag har inte shoppat mycket. Men alltså, okej, jag får visa shoppingen när vi kommer tillbaka. Nu hann inte jag sminka mig. Eller ni vet, jag har bara, men ibland gillar jag typ den här looken mer. Alltså speciellt utomlands. Men ni vet, jag har ingen foundation. Bara, typ snyggare. Alltså jag är inte så bra på sminka, men sån här är fan bättre. Alltså det här är en baddräkt jag har på mig. Alltså den är otrolig. Man kan ta bort trosorna. Nej, jag menar rosen. Man kan ta bort rosen. Och där är man vanlig snygg baddräkt. Men att man också kan ha den som skitsnygg jävla topp. Och jag hade tänkt att det här skulle vara min nyktra dag. Alltså när de sa middag på beachen, då ändrades allt. Nej, vi får se hur jag gör. Jag har inte bestämt den. Får också nice att må bra en dag. Alltså det här är så, alltså, så jävla fint sommargloss. Och här har vi kvällens look. Alltså det är det snyggaste jag har på med det. Kalasa restaurante. Jag vill aldrig gå åka hem. Så en jävla drömmig restaurang vid beachen. Är det bara vi här? Det är en welcome plate från oss. Det är en tortilla med chicken och pineapple inside. Men vad var det här en liten appetizer som de bjöd på till? Bortar du hela din? Nej. Det var en sån curry, kyckling, baguette-röra. Man köper en fika. Var det gott? Nej. Har du kallat det? Det var helt OK. Helt OK. Jag var nöjd med mina räkor. Men det var skönt med lite lugn. Det var verkligen en lugn kväll för oss. Vi, vad säger man? Vi svor en ed att vi har nykter kväll ikväll. Och så ska vi få beach club. Så jävla fint här nu. Kolla på kvällen. Kolla. Så vackert.
Men det känns faktiskt skönt att det varit en lugn kväll. Man kan ha kul utan alkohol, älskling. Visste du det? Jag ska visa vad vi handlade i stan. Det här är från Oishu. Och de hade verkligen så mycket fint. Det var jävligt varmt där inne. Och det var kö till provrummen. Och typ trångt och lite. Men jag fick i alla fall med mig en baddräkt. Så ska han här imorgon. Så jävla lyxig. Jag har velat ha en vit klänning. För jag har fan ingen vit klänning. Jag har sett den här på TikTok. Och då, alltså jag har sett så snygga tjejer i den. Ja, ni vet att jag har försökt gå ifrån lite av den glittriga stilen. Men den här känns ändå som att den här kan vara jävligt snygg utomlands. Den här är lite brun. Vit, krispig klänning. Och så den här lilla väskan. Det är en look. Visst. Vad är det här? Grön. Typ. Alltså jag tror det kan bli riktigt snyggt. Det är min sista kväll. Alltså fattar ni inte kan redan nu börja prata sista kvällen. Man kan inte ens säga att man är utomlands i en vecka om man reser. En dag reser man ju dit och en dag reser man hem. Det är bara 5 dagar man är med. Alltså det har varit för kort. För det är väl ingenting här. Det är så osar den utomlandsparty. Så snyggt också att du har pärlor på den här. Tjo, kolla nu. Alltså bara det är lite en rolig liten partyväska. Jo, alltså den är superfin. Så att, nej, du får ju bara se till att använda den. För den är ju skitsnygg. Se den vintern är mer inplanerad på hela sommaren. Hur många mer utomlandskvällar har vi kvar? Det har också ett rås. Alltså jag älskar att testa nya rås. Kolla den här väninna. Kolla den här färgen. Strawberry drip. Så jättefint sommarfärg. Jo, en sad. Alltså jag undrar vad jag ska ha, alltså, ha så här smink imorgon. Gud, alltså det är så stora slutproblem att ha på semester. Åh, jag älskar livet här. Gud vad fint det råset var. Så vi, alltså vi har ju storslagna planer för imorgon. Kliva upp i tid, gå på frukost. Var på stranden, jag har inte varit på stranden sen. Ska vi på något som heter Ronda Beach Club på kvällen. Och det ser helt otroligt ut. Glöm inte min rabattkod på Björn Borg. Lindahl 20. Det är bra kod. Jävligt stabil kod. Jamas. Så ses vi i nästa video. Subscribe för more travel content. Vad fan betyder jamas? Jag vet. Jag tror det är skål faktiskt.